Välkomna till ett nytt avsnitt. Idag ska vi börja plocka isär Kribbes motor och se hur den ser ut efter säsongen. Nej, vi har inte bytt tändstift typ. Nej, men inte sen kjula. Första kjula så började jag tändstift varenda repa bara för att balansera cylindrarna. Men efter det då har vi kört på samma hela året. Så vi ska öppna den här och kolla hur det ser ut. Vi ska öppna den framförallt för att byta vevspakar. Vi kör ju aluminium i den här. Hur många rundor kör du på? Ja, men en LS, de säger ju mellan 100 och 200 repor. Men det är så billig försäkring så det ska bytas här en dag. Precis. Det är mycket billigare att byta för många gånger än för få gånger. Men det är väl annat som kan se lite intressant ut inuti den här när den har gått så långt liksom. Man har ingen aning. Nej. Men det har inte, den har ju inte liksom gjort något oljud eller någonting och det har alltid varit bra oljetryck och Jo. så att... Men man lär ju se. Det är en ny motor så man lär se vad som har hänt. Precis. Man börjar riva. Riva så här. Men det blir inga några uppdateringar på den här. Inte. Nej. Bara åka vidare. Ja. Motorn egentligen så är ju spesad kanske lite mer än vad vi har åkt. Men det är bara att vi inte har haft något mer bränsle. Precis. Jag bara kört 2,5 på. Men Mickes likadant så körde vi 4 bagen. Ja. Det går nog. Om vi orkar bygga om så går det nog att ladda lite mer. Jag bara börjar riva så här. Ja. Ni får följa med när vi river. Jag gör det. Elda bort dem. Den har blivit lite kragad kan man säga. Ja, vi har haft jättebra V1-toppbultar som man drar hårt och då har vi manglat ihop materialet toppen när vi har gjort. Precis. Man skulle ha haft stålinserts Vi får göra om till det. runt topplocksbultarna för nu. Det här sitter fast. Ja. Ordentligt. Jag har försökt värma på lite för det går inte. Det är ju insektsskruv här men alltså det går inte att rubba de här. Totalt. Noll. Prova med ett stort brytjärn och försökt bryta loss det men det... Nej. Vill inte. Fy fan. Det här är sjukt. Andra. Satan. Det här visar du ingen. Där är det ibland. Fy fan. Ohohoho. Lite roast. Det är roligt. Mm. Ja, vi fick bort den här. Jo. Ja. Ja, Är du med? nu spränger isär Kribbes motor. Japp.
helt i molekyler. Och den ser ju bra ut. Jäkligt bra ut. Och det är som fjantigt. Det syns inte ens att vi har kört med. Det ser ut som det är nya. Lagren. Lager, ja. Det är ju jävligt bra. Det är lika med västfärs. Jag har aldrig heller sett någonting. Kolvar och allting är precis som nytt. Ja, Lager, det är helt stört. precis. Kan vi... Det är liksom 2500 plus på båda där i krokarna i alla fall. Ja. Så det är mycket pulver. Men det kan man väl säga att det är därför man åker torrsump, för att det ska se ut så Det här. här axiallager LS syns 0. Nej. Och då har vi 200 PSI i konvertertryck. Mm. Inte 100 som det brukar vara. Bara för att det är en promodlåda. Men det verkar inte vara något problem. Lika kam och allting är helt perfekt. Inga slitkockar, ingenting. Det syns ju för fan inte ens att det är Nej, kört. kolla standardvippan. Syns inte ens att den har gått. Precis. Pyttelite. Och då kör vi 8,5 var. Ja. Det är fina grejer. Original. Original. Nej, det enda vi har hittat, det är att den har sjunkit här. Precis. Den har sjunkit. Toppen har sjunkit här. Lite grann. Det är för att det är nya grejer. Här har det ju inte. Nej, här har inte sjunkit någonting. Så det har ju sipprat lite vatten nu när han har stått. Ja. De har runnit ner här. Det såg vi ju. Det är på den här sidan. Ja. Vi trodde ju först att det var kondensvatten. Men Det ser värre ut än vad det är. Så på måndag ska vi hona det här hos FP. Och se hur vi ska göra. Blir det bara några hundringar så då behöver vi inte byta några kolvar. Men lär vi ta ganska mycket så får vi gå till nästa dimension på kolvar. precis. Då får det fräscht igen. Så nej, det var inga konstigheter. Nej. Förutom lite ytrost. Men det ska vi prova på måndag. Rekommenderat är ju att fylla, liksom spruta in nu typ VD40 eller 556 i. Ja, när den står. Ja, om man ska ha bilen att stå. För ligger det, blir lite kondens eller vad fan som helst, det blir fullt i loppen direkt. Ja, här där det inte ser ju hur jävla fin som helst. Men det var ju lite vatten när vi tog isär. Jo. Så det är bara att fixa det och byta lite kolvringar. Mm. Byta vevstakar. Fast det ser... Man vill ju inte byta någonting som ser perfekt ut, men det är lika bra att göra det. Ja. Men nu var det något glapp till kolvbultarna heller. Nej. Noll. Perfekt. Helt perfekt. För det vart ju en liten, efter första svängen på 10 när vi testade. Då bytte vi faktiskt kolvar och stakar. Jo, men det var ju för att den spikar ju lite när ventilerna inte var täta. Jo, exakt. Ja, då sliter det ut allting. Ja, Men det här är helt jävla glappfritt. perfekt. Och det var ju, det la vi aldrig upp någonting på för vi hann inte det. Men när vi fick de där topparna, det var det enda som var färdigt ihopskruvat. Ja. Och då är det ju någon som har gjort en liten miss. Ja, det var 50 graders ventiler i 45 graders säten. Ja, Så det höll ju bara i bromsningen. Sen när vi väl kom till Tierp så då började det ju läcka så inåt helvete. precis. Och då blir det skärbrännare. Ja, fast det var inte mycket. Nej, den här inte syns det väl knappt på. Den här kanske det syns på. Ytterlite där. Ja, jag fick ju bara svetsa i lite och snygga till det. Det var precis runt tändstiftet bara. Ja. För det var ju liksom, ja, vart ju en 10-del av tätningsytan på ventilen jämfört med vad det ska vara. Det var ju bara som en liten streck. Nej, då blir ventilen blir varm också. Den får ingen kylning. Nej. Det är alldeles för liten yta som kyler ventilen. Så det funkar i bänken, men det funkar inte på Tierp. Nej. Men sen har de inte gjort någonting. Efter vi fräst om det. Nej. De har inte rört någonting. Och vevaxel och allting ser ju såklart ut som helt Ja. sprätans nytt också. Mm. Så ja, det är lyckat koncept. Ja. Ja, så här ser en motor ut. Utan att ha gått ett Street Week och x antal test och tävlingar och ja, en full säsong egentligen. Ja. Med 2000 plus hästar.
Och en jävla massa gatkörning också. Ja. Inga problem. Mm. Nej, vi filmar väl sen när vi honar och ser hur vi gör med korvar. Precis. Om det räcker. Ja. Eller om vi vill beställa. Ja. Nu är block uppspänt till honungsmaskinen här då. Så nu håller vi på att kolla om det går att hona upp det utan att måttet blir för stort. Men hade honan någonting nu? Jo, en sväng. Jag har dragit några drag nu bara för att få bort det värsta för att se hur mycket vi har att röra oss på. Vad är det för koldspel man helst vill ha då? Eller vad har vi haft? En 10. Vi har haft en 10. Precis. Och nu är det 14-15 ungefär. Ja, det är ingen katastrof egentligen då. Nej, det går att ha några hundringar till utan att det är ett större problem. Ja, vi provar ett par hundringar till får vi se om det går eller om det blir nya korvar. Nej, det är fan. En till så är den fan borta. Ja. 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 Ta en till så är den fan borta. $1700 korvspel nu. Rakt och fint. Så ut nu då. Det gör vi ingenting åt. 17 var smärtgränsen då för vilka... När började det liksom rassla? Jag hade 28 på min eller? 28? Ja. Jaha. Ja, men det är ju Mettis också. Mettis. Ja, men ändå. Du hör ju inte ändå. Hur stor... Det är ju... Vad är det? 1,25. 4,25 ja, precis. Så det är ju liksom rätt så Nej, skapligt. ta en till 100. Ja, En till. 1800. Ja. Jo, men eftersom Kribbe gillar skaldjursplatå så ska vi hona platåhoning. Men som nu tar vi upp alla cylindrar så att de blir jämna och likadant eller? Ja, vi kör samma mått på allihopa. Ja, Då har vi samma förutsättningar för precis. alla kolvar. Hur mycket tar det ungefär sådär när du kör en sväng liksom? På en sån här hård cylinder med den här stenen så tar det ungefär 1/100 på 7 drag. Ja. På andra cylindrar som är mjukare då kan ju 7 drag ge 300-400 delar. Så man måste anpassa lite grann efter vad man har för typ av block. För du står och kollar på den där mätaren. Kan du berätta lite vad det där är för någonting? Det är ju en load meter. Det är alltså, den mäter hur mycket tryck det är på stenarna. Och beroende på vilken grovlek du har på, eller kornstorlek du har på stenen så kan det få olika djup i honingen. Och man gör det där i flera omgångar för att få ett djup i reporna så att du har grova repor i botten. Sen gör du finare och finare repor. Det kallas för platåhoning. Och det är för att oljan ska ligga kvar i cylindern men du ska fortfarande ha en fin yta för kolvringen att täta. Och då minskar man ju slitaget och kan ha en modernare ring som är en tätare cylinder helt enkelt. Precis. Och det trycket så justerar det ju på den här ratten där uppe då? Ja, så 40-50 load kör man första. Man brukar köra 3 stenar med 3 olika kornstorlekar. Och då brukar man börja med 40-50 load. Och så när man närmar sig mått, kanske 100 ifrån, då kör du kanske 20-30 load. Sen byter du sten. Och då kör du bara 5-7 drag på 40-50 load. Och sen samma sten 20-30. Sen går du över på den tredje stenen. Och efter det så avslutar man med en borste som bara borstar ren reporna från slipdamm. Ja.
Det är lite krångligare än vad man tror. Det krävs lite handpåläggning när man inte har en supermodern maskin. Men oftast när det är racemotorer så, även fast man har en modern maskin, så blir det handpåläggning på slutet i alla fall. Precis. Vad var det för väv det här? Kellys, va? En Kellys Ultra Billet, den värsta. Ja. Helpolerad. Vävskinkorna och allting. Fin grej. Ford ramlager större. Jaha. Cleveland 351. När man beställer block och vev så kan man köpa med större ramlager. Okej. Då har man inte axialproblemet som man kan ha med vanliga LS. Vad då? Brukar de äta? Trycker sönder axiallager, det är så litet. Jaha. Det är större diameter på det här. Du får mera. Det här är mycket större än vanligt. Det Precis. är nog inget vanligt här. Nej. Nej. Nu sitter jag i bilen. Det är lördag morgon och jag är på väg ner till Kribbes Ranch faktiskt. Det är typ 16 minus ute. Skapligt friskt. Så jag ska dit. Ska pilla lite med Camaron. Och ja, berätta mer när vi kommer fram. Ja, nu är vi hemma hos Kribb-Hans här då i ralligaraget. Och som ni ser så har vi plockat isär den här rackaren lite grann då. För det är nämligen som så att vi fick ett erbjudande av att ställa ut den här på Elmia via Street Weeks. Så vi kommer att stå i Street Weeks monter planen. Och med tanke på hur dåligt skick den här bilen har varit efter det här året, så ska Tobbe få fixa upp den lite nu då. Fräscha upp det och fixa till det som skavanker lite grann och slänga på lite nya lager klarlack och grejer. Och putsa upp så han blir slät och fin. Så Tobbe är egentligen den personen som har gjort bilen. Han sköter alla rallybilar, allt som gäller med färg, you name it. Nej, men det är våran hovleverantör här i teamet. Så det blir att putsa upp han lite grann. Den var ju alltså, det är ju inget dåligt skick på den, men om vi ska ställa den som en trofé i Street Weeks monter på Elmia, så då vill jag åtminstone att den fan ska vara så jävla tipptopp så att resten av gängen får skämmas. Så är det. Ja. Så det blir lite, det är alltså egentligen är det ju typ alla kolfibergrejer som har satt sig lite, men det visste vi ju. Ja. Att det skulle ge sig med sol och allt som har det som man värme och allting. Ja, men precis, så fort allting kommer ut i solen så har det ju liksom satt sig lite, och så är det med plast och kolfiber, så det får man räkna med. Men nu har det gått ett år och det har gått jävligt mycket gata och många race, och förhoppningsvis så ska det väl kunna bli bra. Och för en gång skulle vi ut i tid. Ja, Tobbe fick ju typ En vecka. Ja, han fick 7 dagar på det. Jag sa jag kommer hämta bilen oavsett om det är klar eller inte, men då jävlar, då ska den vara klar. Ja. Så den här gången får det 8 dagar på det. Ja. Jag brukar säga det är 24 timmar på ett dygn. Ja, precis. Nej, det är faktiskt 25 om man hoppar över lunchen. Ja, okej, ja. Nej, och sen är det väl lite motorval som inte är riktigt klart än vad vi... LS blir det ju, men hur, var, vad? Hur, Ja. Vad? Det är väl det som... Kribbe vill ju ha mer effekt, men... Vi behöver mer effekt, känns det som. Men Master ärtan får väl bestämma hur vi gör. Ja. Men det är väl lite oklart nu, men... Det finns lite förbättringar man ska kunna göra i alla fall. För att hänga på de här Big Block-pojkarna i klassen. Får vi se om... Mexarn släpar ut sin nya värsting LS också, så då lär man väl få spänna fjädern lite till. Man har ju hört att han är lite nervös. Men...
Jag ser. Så är det. Så vi kämpar på så ses vi i påsk. Kom till Elmia. Drick lite sprit med oss. Nej.